Uppe! Det är ingen som pratar, det vill inte överrösta någon. Nej, men då pratar vi på då. Nu börjar Bingolotto. Har du sett Anna? Ska vi spela Bingolotto, Lilly? Hon har lärt sig av pappa och bilas. Vad var det där för liten tunga som... Alltså jag tror hon är medveten om att hon är. Jo, det tror jag visst att du tycker. Vad sa du? Va? Och nu kommer mamma. Ja. Så smakar hon så. Det är pappa salt. Räka. Hej allihopa, säg. Hej allihopa. Hej. Hej. Oj, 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 det låter som en liten kattunge mellanåt här. Jaha. Vad betyder det där? Ja, trött. Bror den här då? Nej, inte den. Det där var högt. Filmar du fortfarande? Är kötten god? Jag önskar ju inte snacka när jag köpte min man. Nej, hur ska det gå? Jag är pigg jag blev.